2-0.
Golden Point. Vi har 2-2 i game. Bra passering, nu har vi 2-3. Bra spel, Kevin. Ja, jättebra spel, verkligen. Till 15. Thank you.
Fin passering där i mitten. Har vi 3-3. Thank you.
Ja, mycket bra boll. Fyra lika. Fyra, fem har vi nu. Vi har 5-5 i första set.
40-0. Lägg in, 6-5. Då har vi golden point. Antingen blir det tiebreak eller så blir det setvinst. Vi har 6 lika och tiebreak i första.
1-0. Ett, två. Time break. Tre. Fantastisk räddning. 3-3. Tre har vi. Tre, fyra om man utgår från servern. Fyra lika. Returnät gav 5-4 och ett mini-break 4-5. Straffsparken bränner man till 5-6 och sett roll Eddie och Hugo.
6 lika. Det tie break. Oerhört jämnt. Kanske sättets viktigaste poäng, 6 lika i tiebreak. Så vinner den här på en setboll. En bra boll, de jobbar in fram. 7-6, William och Gottfried och deras första setboll. Går ut så då har vi 7-7 i Taipei. Sätt boll till Eddie och Hugo, 7-8. Helt otroliga bollar nu. 8 lika. Se fast och får en till setboll, 8-9. Första set, 8-10, hur jämnt som helst.
här är för pengar. Ja, verkligen. Den går ut och det är 0-1 GM i andra set. Thank you.
D15. I andra sätt. Ja, 30-40. Golden.
30-15. Golden point. Thank you.
Ser lite upp i YouTube-banan. 30-0. Lite uppvaknande de sent kommer glömma, tror jag, killarna. Men bra spelat av Hugo och Eddie. Riktigt bra.